återskapa lite material från introt och sånt där sist jag var på hockey. Jag tänkte att vi skulle komma. Kossan Svenne. Nu. Vet du vad han gör? Han tar honom. Nu. Han är mjukt mat åt dem. En tugga för AIK. Vad fan? Jaha, skulle du visa dig samma sak för mig? Ja. En tugga för AIK. Ja. Men. Det är bara att äta hela dieten och sen säger du. Ja, då var vi inne på arenan. Hittar du någon till fyra? Nej, jag ser bara. Vi ska kolla. Jo. Här är allt mellan himmel och jorden. Jo, jajamän. Som matchtröjor, som tröjor och... Tja allihopa, så sagt välkommen till helt ny hockeyblogg. Så sagt i dagens blogg ska ni dels få träffa Sampa, ni ska få träffa Petra, ni ska få träffa... det blir att filma hockey, återskapa lite material från introt och sånt där. Sist jag var på hockey, så sagt det var så att, ja, ni ska få hänga med helt enkelt. Och projekt, jag har fått mycket kommentarer om projektet. Kravet i projektet, vet du vad det är? En barik, alltså videokamera. Och sen skickar det på Messenger, Instagram DM eller TikTok DM. Alltså en video liggandes eller någonting. Men det ska spelas in i en videoformat. Cirka 3 minuter lång, så jag kan tanka hem videon helt enkelt. Och jag kan också ladda ner det på andra ställen och... Men Messenger och TikTok och Instagram helt enkelt kan ni skicka videos till mig om ni vill vara delaktig i projektet helt enkelt. Men så att nu ska jag sluta prata, nu ska jag röra mig helt enkelt mot Eriks liv. Så jag stöter inte upp Peter och Sven. Där, då har man hoppat av bussen. Nu är det lite mörkt här. Men så sagt, jag ska gå upp till Peter Svampe en sväng. Så ska jag ner på 3 kronor. Så ska man upp på arenan helt enkelt. Så vi syns sen. Jalla. Kossan Svenne. Nu. Vet du vad han gör? Han tar en klar. Det är lite spärsel idag. Är det här uppladdningsmaten för hockeyn? Pasta Gonzales. Pasta Gonzales, ja. Ja, vad fan. Det här går man nu. Nej. Men... Det är hårda buden, eller? Jo. Måste jag ju hämta. Nu. En tugga för AIK. Vad fan? Jaha, skulle du visa dig samma sak för mig? Ja. En tugga för AIK. Ja. Men. Det är bara att äta hela dieten och sen ser glad ut.
Jo. Sen kan jag. Vad man säger om han har någon röst kvar, det är frågan. Det brukar ju vara klart om man är lika hes som en hesa Fredrik. Yes. Ja, vad tror du då? Tror du de fixar det här? Jo. Ja, men måste ha den tron när vi går på hockey. Jo, man måste ha den tron. Annars kan det ju... Men om vi är lite femma i tabellen och vi ska med tron som just ligger ovanför oss. Ja, men det blir Växjö. Mm. Med fyra. Jo. Ja, men vi kan ta deras plats. Ja, men. Hoppas det. Statistik. Nej. Jajamän. Jag tror att vi låg 2 poäng under dem. Mm. Jo. Men vinner de ikväll? Ja, då går vi om. Ikväll. Ja, då går vi om. Ja. Och då vinner de nästa match. Då är vi där vi ska vara. Ja. Men jag tror det är mycket som det spelar in. Att vi har tappat de här kanadensarna. Mm. Ja. Men jag hoppas han kommer tillbaka snart. De producerar poängen. Mm. Jo. Åh, vad maskerin. Massarinen är. Massarinen, ja. Och så en lycklig hävrid och skuldlack. Mm. Och vad fan har hänt med han då? Skadad. Han fick ju en smäll. Mm. Nu har jag ju tänkt mig. Nej. Nej, men just... När vi sitter och ser hockey här, då brukar ju du sova. Ja, det är standard. Jo. Ja. Är det sidokup? Jajamän. Inte standard. Det är jättestandard. Det är en svensk standard. Svenska standard, det är en hängande nivå. Låter sådär, då kan man gå och hålla under julgran. Då kan man ligga under julgran. Mm, ja. Precis som i sand. Mm. Ja. Peter ligger under en julgran. Det hade varit då. Ja, du vet. Nej, det ligger inte jag. Inte under en riktig julgran. Vi måste ha en riktig. För det går inte. Annars har den trätt ut så bara knäck. Ja, men den här också. Där flög en rulle. Ja, du är ju jätteduktig. Emil. Jag ska alltid riva ner. Jag har inte vetat att du ska ställa. Pappersrulle. Ja. Jajamän. Han ställs så bara. Ja, hur har det gått på jobbet? Ja. Så, han går och bara. Klick. Han bara. Ner på golvet. Ja. Han hittar någon jobb hos det. Ja, då var vi inne på arenan. Hittar du någon till fyra? Nej, jag ser bara. Just kolla. Ja, jag kollar bara. Det är en t-shirt för dig. Du. Nej, du. Haha. Bara lite humor på dig. Jajamän. Fan, det är kul av AIK-grejer. Ja. Hittar du någonting själv då, Kim? Nej. Men... Du bara kika du. Ja. Jo. Allt mellan himmel och jorden. Jo, jajamän. Så matchtröjor som tröjor och... Ja. Kipsar och bandanas så allt fan. Jo. Om du har AIK i hjärtan, är vår fana högt på färden. Du försvarar våra färger, våran stad och vårat lag. Om du tänker svart och gul, att du vänder dig i världen. Med kärleken för laget, andas varje andetag. Kom, de är på våran rädd.
Ska vi prata lite kort innan jag går in i avslutningsdelen av den här bloggen. Matchen var rent jävla underbar att kolla på. Vi bjuder på vissa chanser som de gör mål på, men annars så styr vi matchen rakt igenom helt enkelt. Och ja, nå mer behöver jag väl inte säga som i avslutningsdelen, så nu kör vi. Testvideos går bananas, bloggar går bananas, reaktionsvideos tycker jag är roligt och sånt där. Det är därför jag vill göra såna videos. Men sagt, nu ska jag sluta prata. Prenumerera om inte jag har gjort det. Ni är fucking jävla bäst och sprid kärlek, så syns vi när vi syns i nästa vlogg, videos eller ja. Ni vet, helt enkelt. Ha det bäst, jag älskar er.